Tjena! Nu ska jag göra mina marsfavoriter. Nej, vad säger jag? Aprilfavoriter 2013. Som ni förmodligen såg i tiden. Och det är samma kategorier som vanligt, men med andra grejer. Ringen eller? Whatever. Men den första kategorin är mode. Och då så har jag dessa platåskorna. Typ såhär, canvasskorna. Fake Converse liksom. Och de är svarta och de är platå. Och man kan ju knyta dem här, men jag är lat. Så där är en dragkedja där som jag använder. Och de är från Skopunkten. Jag fick dem i julklapp, men jag var med när pappa köpte dem. Och jag vet att de kostar 200 kronor, för vi köpte dem där inne på, ni vet, Fyndhörnan. Så jag fick dem i julklapp. Men 200 var ju ganska bra pris för att på sån här, jag vet att de inte är äkta, men jag bryr mig inte. Inte just nu i alla fall. Och de har jag använt ganska mycket, så. Och jag kommer inte på något bättre att ha som favorit, så. Det tyckte jag blev ganska bra. Nästa kategori är smycke. Och då har jag dessa uber gulliga örhängarna. Det är änglavingar. Alltså, fattar ni? Vänta. Titta. Hur söta kan det vara sötare? Liksom. Änglavingar. Alltså, så gulligt. Jag älskar dem. Och de är silver, vilket jag älskar. Jag älskar silver. Mattfatt i allt, tycker jag. Fint i vardags, men kan, och silver kan ju också vara en sån här bling-bling. Som man liksom har på fest och så. Det är därför jag gillar silver så mycket. Och dessa örhängena. Så de är mina favoriter. I smink så har jag min Maybelline New York Fit Me Concealer i Fan 25. Och jag använder den här så mycket. Varje dag, om man liksom ska vara noggrann. Och den är snart slut och jag tror jag kommer köpa en ny, för den är helt amazing. Jag har haft mycket så här som jag måste täcka ansiktet. Så då har den varit bra, för den täcker mycket och så. Jag använder den så mycket så här. Den här, här ska vara en svart rand där nere. Men på vissa ställen har den typ försvunnit, så. Så jag var tvungen att typ tvätta den. Om ni har Fit Me så vet ni att den kanske blir kladdig här. Så tvätta här då. Jag tog bara en vanlig våtservett och så tvättade jag den. Alltså här på skaftet och här. Oj, nu gled den ner där. Det var jag tvungen att göra för att den var så kladdig. Så det liksom rann ut concealer här på utsidan. Och det gjorde så det svarta giggades av. Så man blev helt svart och brun på händerna. Så kom ihåg att tvätta den. Ja. Nästa kategori är media och då har jag appen Instagram. Jag har inte min mobil här just nu så jag kan inte visa den, men jag tror ni vet vad Instagram är. Och om ni inte följer mig på Instagram, gör gärna det. Jag heter CrazyLikeClara på Instagram och det finns i länk, bland länkarna i beskrivningen. Så ja. Och ätbart. Denna månaden har varit äpplen. Jag har ätit så mycket äpplen och innan var jag typ beroende av gröna äpplen, ni vet, såna här jättesura. Men nu så har jag bara helt på något sätt slutat gilla dem och börjat älska röda äpplen. Så idag till Millis gjorde jag en smoothie med röda äpplen och melon. Svingott. Mycket fruktbitar och sånt man måste tugga. Så det ätbart var då äpple. Det var min favorit. Och jag vet, jag har liksom haft först tuggummi som favorit, sen godis och nu äpple. Jag vet, men jag är random. Och det är nästa kategori också. Random. Och på random så har jag ett par hörlurar. Och det behöver inte bara vara dessa hörlurar. Utan hörlurar rent allmänt. Men det var dessa jag hittade först av alla. Och jag kan springa runt och leta efter mina stora hörlurar. För jag har såna stora rosa hörlurar från Sony. Men ja. Detta var de första jag hittade. Och dessa är från Teamart. Och jag har aldrig liksom varit en sån som har haft hörlurar och sånt. För att jag bara gått in på mitt rum, stängt dörren och lyssnat på vad jag nu behöver lyssna på. Men denna månaden och förra månaden så började jag liksom verkligen komma in och använda hörlurar. Så ja, då har jag dessa. Fast dessa ligger ju typ så här i min skolväska. Så ja.
Det var alt for denne gangen. Hoppas vi ses snart. Hejdå!